Jonas Sjöstedt, Vänsterpartiets ledare, har gjort klart att det här är deras absolut viktigaste fråga. Stefan Löfven har ju vid några tillfällen sagt saker som har när det gäller vem han vill samarbeta med. Men han måste få igenom sin budget, och då behöver han Jonas Sjöstedt och Vänsterpartiet. Och då det är många andra saker som Vänsterpartiet inte har gillat som regeringen har gjort. Och det behövdes nog att de skulle få någonting. Det hade varit svårt för Jonas Sjöstedt att gå till sitt eget parti och utan att få någonting, en tydlig framgång i den fråga som Vänsterpartiet verkligen har gjort till sin viktigaste fråga, alltså om vinster i välfärden. Överläggningarna då gällande den här gemensamma linjen mellan regeringen och Vänsterpartiet, de har ju gått ganska långsamt. Varför har det dragit ut så mycket på tiden? Nej, men det är väl just det, för att det här, jag tror inte att det här är Stefan Löfvens drömupplägg. Han hade nog gärna gjort en överenskommelse, en blocköverskridande överenskommelse istället. Men så som läget ser ut nu, så är ju det intresset för allianspartierna att göra livet enklare för Löfven är ju inte så stort, om man uttrycker sig milt. Och till slut har man fått ge upp det helt enkelt. Och då återstår Vänsterpartiet, och då får man gå tillbaka till dem för att försöka få igenom något. Så att det här är nog inte Stefan Löfvens förstahands alternativ för att få igenom sin budget, men det blev det nödvändiga att göra. Hur nöjda ska Vänsterpartiet vara då med det här? Nej, men det är ju någonting för Jonas Sjöstedt att visa upp för sina partikamrater, att titta, här fick vi igenom någonting som var väldigt viktigt för oss efter ett antal besvikelser där man har blivit överkörda helt enkelt utav regeringen vid ett antal tillfällen. Så har man nu fått igenom någonting, och det var väl det som var liksom, får vi inte gehör för våra synpunkter när det gäller vinster i välfärden, då ryker stödet för regeringen att få igenom sin budget.